Lektion 1. Komfort vid stranden och smarta vistelser. Mysigt strandboende hjälper oss att få ut det mesta av vår vistelse. Detta rum vid stranden erbjuder omedelbar tillgång till havsutsikt och frisk luft. Kommer närhet till stranden att påverka våra dagliga planer? Att vara nära uppmuntrar tidiga promenader och solnedgångskodning utan dröjsmål. Ska vi prioritera rum med balkonger som vetter mot havet? En balkong utökar det privata utrymmet och förbättrar morgonkafferitualer. Kommer ljud från vågor att påverka sömnkvaliteten positivt eller negativt? Många tycker att vågor är lugnande, men vissa föredrar öronproppar för djupare sömn. Ska vi kontrollera om det finns effektiv klimatkontroll i rummet? Pålitlig luftkonditionering eller fläktar garanterar komfort under varma kvällar. Kommer Pentry-faciliteter att tillföra praktiskt värde till en strandvistelse? Ett litet Pentry minskar matkostnaderna och stöder flexibla måltider. Ska vi fråga om säker förvaring av värdesaker på fastigheten? Säker förvaring och värdeskåp i rummet skyddar viktiga dokument och enheter. Kommer tillgängligheten till kollektivtrafiken att ha betydelse för utforskningen? Enkla transportförbindelser möjliggör dagsutflykter utan att lita på taxibilar. Bör vi bekräfta städfrekvens och sängkläder? Regelbunden rengöring stöder hygien och upprätthåller en trevlig miljö. Kommer strandfastigheter att annonsera tillgång till privatstrand? Privat åtkomst ökar integriteten men kan komma med extra avgifter. Ska vi utvärdera ljudnivåer från närliggande barer eller evenemang? Att kontrollera det lokala nattlivet kan förhindra oväntade störningar på natten. Kommer gratis strandutrustning att förbättra vår upplevelse? Handdukar, paraplyer och stolar förenklar packningen och ökar komforten. Ska vi fråga om tvätt på plats för längre vistelser? Tvättservice på plats ger bekvämlighet, särskilt för längre besök. Kommer matställen i närheten att påverka vårt val av boende? Närhet till kvalitetsrestauranger och kaféer berikar den lokala upplevelsen. Ska vi prioritera fastigheter med skuggade uteserveringar? Skuggade områden ger paus från solen och skapar trevliga sociala utrymmen. Kommer gratis eller pålitlig wifi att vara viktigt för innehållsskapande och arbete? Pålitlig wifi stöder uppladdningar, forskning och kommunikation när du reser. Ska vi bekräfta ljudisolering mellan angränsande enheter? Bra isolering bevarar avskildhet och minskar störningar från angränsande gäster. Kommer säkerhetsåtgärder som livräddare att påverka strandvalet? Livskyddade stränder ökar simmarnas säkerhet och minskar risken. Ska vi granska avboknings- och återbetalningspolicyer innan vi bokar? Tydliga avbokningsvillkor skyddar planer mot oväntade förändringar. Kommer fastighetens lokala miljöpraxis att påverka vårt val? Miljövänliga hotell visar engagemang för bevarande och gemenskap. Ska vi undersöka lokala regler om strandbränder och grillar? Att förstå regler förhindrar böter och stöder strandbevarande. Kommer soluppgång och solnedgångsorienteringar att påverka vilken sida du ska boka? Orientering bestämmer den bästa utsikten för soluppgångskaffe eller kvällsavkoppling. Ska vi prioritera boende med mörkläggningsgardiner för vilsam sömn?
Mörkläggningsgardiner minskar morgonbländning och stöder konsekventa sömnscheman. Kommer barnvänliga faciliteter att spela roll om familjer reser med oss? Lekplatser, säkerhetsskenor och tillgång till grunt vatten skapar familjens lämplighet. Ska vi kontrollera om det finns husdjursvänliga regler om vi reser med djur? Husdjurspolicyer, avgifter och närliggande grönområden informerar om djurvänliga val. Kommer sedan ankomst och tidig avresa att vara praktiska för vår resplan? Flexibla alternativ för incheckning och bagageförvaring underlättar reselogistiken. Ska vi läsa senaste gästrecensioner för att bedöma verkliga upplevelser? De senaste recensionerna avslöjar aktuella servicenivåer och potentiella problem. Kommer underhåll av balkong och terrass att påverka estetik och säkerhet? Välskötta utomhusutrymmen säkerställer njutning och minskar riskerna. Ska vi bekräfta tillgängligheten av eluttag nära sängar och arbetsområden? Praktiska uttag stöder laddning av enheter och produktiva arbetsrutiner. Kommer närhet till medicinska anläggningar att vara relevant för resesäkerheten? Närliggande kliniker och apotek ökar beredskapen för hälsobehov. Ska vi överväga rumsorientering för kylande vindar och skugga? Naturliga vindar minskar beroendet av luftkonditionering och ökar komforten. Kommer säker, väl upplyst parkering att betyda för gäster med fordon? Säker parkering skyddar fordon och ger sinnesfrid under vistelsen. Ska vi fråga om frukostalternativ och användning av lokala råvaror? Lokalt framställd frukost lyfter fram regionala smaker och stöder producenter. Kommer strandbelysningsbegränsningar att påverka kvällsaktiviteter? Belysningsregler skyddar vilda djur och kan påverka nattplaner. Ska vi fråga om tillgänglighet för gäster med rörelsehinder? Tillgängliga vägar, ramper och hissar säkerställer inkludering och säkerhet. Kommer lokala utegångsförbud eller tysta timmar att påverka våra sociala planer? Medvetenhet om tysta timmar förhindrar oavsiktliga bullerbrott och böter. Ska vi prioritera en fastighet med conciergetjänster på plats? En concierge påskyndar bokningar, lokala rekommendationer och speciella arrangemang. Kommer integritetsfunktioner som skärmade terrasser att ha betydelse för influencers som filmar? Sekretess stöder fokuserad filmning och undviker oavsiktlig inkludering av åskådare. Ska vi kontrollera efter flexibla måltidstider för att passa innehållsscheman? Flexibel matsal rymmer sena skott och oregelbunden arbetstid. Kommer hållbart avfallshantering på fastigheten att stämma överens med etiska resevärden? Ansvarsfulla avfallsmetoder visar miljövård och modellerar gott beteende. Ska vi förhandla om hushållning under vistelsen för att respektera filmintegriteten? Förhandlad hushållning bevarar integriteten samtidigt som utrymmet hålls snyggt. Kommer lokal djurlivsnärvaro att förbättra eller komplicera upplevelsen vid stranden? Vilda djur kan berika besök, men kan kräva respektfullt avstånd och säkerhetsåtgärder. Ska vi förbereda en kort checklista för packning specifikt för strandvistelser? En checklista säkerställer väsentligheter som revsäker solskyddsmedel, hattar och återanvändbara vattenflaskor ingår. Kommer tydlig kommunikation med värdar om förväntningar förhindra missförstånd?
Direkta diskussioner om behov och scheman bygger goodwill och förhindrar överraskningar. Bör vi överväga att boka återbetalningsbara priser för osäkra reseplaner? Återbetalningsbara bokningar ger flexibilitet och minskar den ekonomiska risken under planeringen. Kommer det att krävas värdtillstånd för att dokumentera boendet för tittarna? Att söka tillstånd respekterar integritet, lokala regler och etablerar professionella relationer. Ska vi modellera artigt formellt språk när vi gör speciella önskemål? Artiga förfrågningar ökar sannolikheten för positiva svar och främjar respektfull interaktion. Kommer att välja ett väl recenserat, miljövänligt strandboende maximera vår komfort och publikattraktion? Genomtänkt urval kombinerar gästkomfort, etiska resepraxis och attraktivt innehåll för tittarna. Jag kommer att undersöka alternativ, bekräfta bekvämligheter och policyer och säkra ett smakfullt, bekvämt boende vid stranden som stöder en minnesvärd och ansvarsfull vistelse. Lektion 2. Tidiga resultat och stigande intresse. Har du sett några resultat än? Ja, vi har haft fler kundförfrågningar den här månaden. Översätts förfrågningarna till försäljning? Vissa förfrågningar har lett till provköp och uppföljningsfrågor. Spårar du konverteringsfrekvenser från förfrågan till köp? Vi övervakar omvandlingar dagligen och analyserar trender varje vecka. Har marknadsföringskanalerna ändrats nyligen för att orsaka ökningen? En riktad kampanj på sociala medier och lokal presstäckning hjälpte. Vilka sociala plattformar genererade mest engagemang? Korta pedagogiska klipp och inlägg bakom kulisserna presterade bäst. Spelade influencer-godkännanden en roll i synligheten? Påverkare förstärkte räckvidden men krävde noggrann kontroll för passform. Kan influencer-hype vara kontroversiell för varumärkets äkthet? Överberoende av hype kan alienera kräsna kunder och skada förtroendet. Har kunddemografi förändrats med de nya förfrågningarna? Vi har lockat yngre tittare och internationellt intresse också. Försvårar internationellt intresse uppfyllande och service? Internationell efterfrågan kräver logistikplanering och flerspråkig support. Är du beredd att skala kundservice för ökad volym? Vi anställer tvåspråkig supportpersonal och ställer in automatiska svar. Kommer automatisering att riskera att minska personalisering för kunder? Automatisering balanserar effektivitet med personlig touch när den implementeras noggrant. Har produktfrågor avslöjat vanliga missförstånd? Återkommande frågor signalerar områden för tydligare produktbeskrivningar och självstudier. Ska du skapa FAQ-videor för att minska repetitiva förfrågningar? FAQ-videor och tydliga bildtexter hjälper både elever och kunder. Kommer tydligare utbildningsinnehåll att förbättra konverteringen och bevarandet? Utbildning bygger förtroende och ger köpare möjlighet att göra välgrundade val. Har du samlat feedback från tidiga kunder om produktkvalitet? Tidiga recensioner lyfte fram bra design och begärde mindre användbarhetsjusteringar. Kräver användbarhetsjusteringar betydande omdesign eller mindre uppdateringar? De flesta förslag behöver små iterationer snarare än stora redesigns.
Dokumenterar ni systematiskt feedback för produktteam? Vi loggar feedback i ett delat system och prioriterar efter effekt och genomförbarhet. Har du identifierat några kontroversiella funktioner som delar åsikter? En djärv prisnivå ledde till debatt om tillgänglighet kontra premiumpositionering. Kan nivåindelad prissättning riskera att alienera lojala, kostnadsmedvetna kunder? Det kan om inte värdeförslag kommuniceras öppet. Bör rabatter eller stipendiealternativ övervägas för tillgänglighet? Riktade koncessioner kan bredda tillgången samtidigt som intäktsströmmarna bevaras. Har kostnaderna för kundförvärv ökat med de nya kampanjerna? De initiala förvärvskostnaderna steg något på grund av betalda kampanjer. Kommer livstidsvärdesprognoser motivera de högre initiala kostnaderna? Värdemätningar för tidig livstid tyder på hållbar avkastning för många segment. Finns retentionsstrategier på plats för att maximera livstidsvärdet? Vi planerar lojalitetsinnehåll, personliga uppföljningar och exklusiva lektioner. Svarar prenumeranter bra på periodiska gratis workshops? Gratis workshops ökade engagemanget och konverterade vissa deltagare till betalande kunder. Kan gratiserbjudanden devalvera premiuminnehåll om det används för mycket? Överdriven gratis innehåll kan minska upplevt värde. Balans är nyckeln. Har du mätt engagemang efter lektionens slutförandegrad? Slutförandegraden informerar innehållets takt och indikerar elevernas tillfredsställelse. Fungerar kortare, fokuserade lektioner bättre för upptagna elever? Lektioner i bitstorlek förbättrade slutförandet och upprepade tittarantalet markant. Kommer du att experimentera med både korta och utökade format? Att erbjuda olika längder rymmer olika inlärningspreferenser. Har några partnerskap uppstått genom ökad synlighet? Lokala pedagoger och kulturorganisationer uttryckt intresse för samarbete. Kan partnerskap öka trovärdigheten och innehållsdjupet? Samarbeten ger expertis och utökar publikens förtroende när de anpassas strategiskt. Har några negativa kommentarer väckt kontroverser eller värdefull kritik? Konstruktiv kritik hjälpte till att förfina innehållet, medan vissa fientliga kommentarer krävde moderering. Är kommentarmoderering nödvändig för att upprätthålla en säker inlärningsmiljö? Moderering bevarar respektfull diskurs och skyddar utsatta elever. Kommer transparenta riktlinjer för samhället att minska heta debatter? Tydliga regler och konsekvent verkställighet stöder konstruktivt engagemang. Har analyser indikerat toppvisningstider för din publik? Topptider samlas tidigt på kvällar och helgeftermiddagar över tidszoner. Bör publiceringsscheman anpassas till de toppfönstren? Schemaläggning för att matcha toppfönster ökar räckvidden och initiala dragkraften. Testade olika miniatyrstilar för att öka klickfrekvensen. Vi AB testar miniatyrbilder och meddelanden för att optimera ärlig attraktion. Kan sensationella miniatyrbilder skapa motreaktion om innehållet underlevererar? Vilseledande miniatyrbilder urholkar förtroendet och bör undvikas trots kortsiktiga vinster. Har du funderat på en prenumerationsmodell för premiuminnehåll? Vi undersöker prenumerationer med nivåindelade förmåner och provperioder.
Kommer prövningarna att vara tillräckligt långa för att visa verkligt inlärningsvärde? Rättegångar bör vara materiella, men begränsade för att uppmuntra engagemang utan överdelning. Har du utvärderat kundfrekvensen bland tidiga prenumeranter? Guider för tidig bortfallsdata om förbättringar av ombordstigning och prioritering av funktioner. Bygger du en färdplan för produktförbättringar baserat på förfrågningar? En färdplan anpassar utvecklingen med kundernas behov och strategisk tillväxt. Kommer du att kommunicera färdplanprioriteringar till ditt samhälle? Transparenta uppdateringar främjar lojalitet och bjuder in konstruktivt deltagande. Har ni satt upp mätbara mål för nästa kvartal? Målen inkluderar konverteringsförbättringar, minskad anskaffningskostnad och högre slutförandegrad. Kommer du att testa priselasticitet för att hitta optimala prispunkter? Noggranna experiment kommer att avslöja konsumenternas känslighet och intäktspotential. Är etiska intäktsstrategier en del av din planering? Etik och transparens styr vår strategi för sponsring och kampanjer. Har du förberett kriskommunikationsplaner vid motreaktion? Förberedda uttalanden och svarsprotokoll är redo att ta itu med problem snabbt. Kommer du att fortsätta att prioritera pedagogiskt värde framför ren hype? Hållbar framgång beror på autentisk pedagogisk påverkan och tittarnas förtroende. Är du optimistisk om hållbar tillväxt från dessa tidiga resultat? Tidiga indikatorer är lovande, men disciplinerad analys och anpassning är fortfarande avgörande. Jag kommer att förfina våra meddelanden, skala tjänsten eftertänksamt och prioritera pålitlig elevcentrerad tillväxt. Lektion 3. En resa till språk och kultur i Medelhavet. Jag funderar på att börja i Italien och sedan flytta vidare till Frankrike och Spanien. Den resplanen kommer att utsätta dig för rik språklig variation. Kommer du att börja med italienska för att bygga förtroende snabbt? Italienska är melodisk och tillgänglig för grundläggande konversationsövning. Planerar du att studera viktiga resefraser före avgång? Att memorera hälsningar, vägbeskrivningar och matfraser hjälper mycket. Kommer du att öva uttal med modersmålstalare online? Konversationsutbyten med italienare kommer att förfina autentisk intonation. Tänker du besöka lokala marknader för att öva ordförråd? Marknader ger verkliga sammanhang för mat, siffror och förhandlingsfraser. Kommer du att fokusera på formella och informella register på italienska? Att lära sig båda registren förbereder dig för olika sociala situationer. Planerar du att ta en kort fördjupningskurs i Rom? En intensiv kurs kan påskynda konversationsförtroendet snabbt. Kommer kulturella utflykter att följa formella lektioner? Museumsbesök och matlagningskurser fördjupar den kulturella förståelsen. Ska du lära dig grundläggande italienska kulinariska termer först? Matordförråd kommer att berika marknadsinteraktioner och menyläsning. Kommer du att filma korta språklektioner för din kanal när du är i Italien? Video på plats kommer att engagera tittarna och modellera autentisk praxis. Kan filmning på historiska platser kräva tillstånd? Tillstånd kan vara nödvändiga och regler måste respekteras för att undvika böter. Kommer du sedan att flytta till Frankrike för att fortsätta resan?
Frankrike erbjuder ett tydligt register över formalitet och raffinerade uttryck. Förväntar du dig att franska uttal ska vara mer utmanande? Nasala vokaler och sambandsregler kräver särskild övning. Kommer du att studera artig frasering för kaféer och restauranger? Artig frasering är avgörande för att navigera i franska sociala normer smidigt. Tänker du jämföra italienska och franska matrelaterade ordförråd? Jämförande lektioner belyser kognater och falska vänner tydligt. Kommer du att ta upp kontroversiella ämnen om kulinarisk anslag? Diskussioner om anslag måste vara balanserade och kulturellt känsliga. Ska du intervjua lokala kockar om regionala specialiteter? Kockintervjuer ger auktoritet och engagerande berättande innehåll. Kommer du att spela in dialoger som lyfter fram regionala dialekter? Regionala dialekter visar språklig mångfald, men bör införas noggrant. Planerar du att resa vidare till Spanien efter Frankrike? Spanien kommer att lägga till ett annat romanskt språk och olika kulturella metoder. Kommer du att välja mellan kastilianska, spanska och regionala sorter? Medvetenhet om regionala sorter som katalanska hjälper till att undvika förvirring och respektera lokal identitet. Ska du öva viktiga spanska fraser före ankomst? Grundläggande verb, riktningar och artiga uttryck möjliggör omedelbart engagemang. Kommer du att utforska tapaskulturen för att öva på beställning och delning? Tapas ger konversation, sociala möjligheter och varierat ordförråd. Har du för avsikt att jämföra formell adress i de 3 länderna? Adressformer skiljer sig åt och tydlighet om formella pronomen är viktigt. Kommer du att förbereda lektioner om falska kognater bland italienska, franska och spanska? Falska kognater orsakar fel och är utmärkta undervisningspunkter för eleverna. Ska du inkludera kulturell etikett för hälsningar och gäster? Etikettlektioner förhindrar missförstånd och främjar respektfulla interaktioner. Kommer tittarna att uppskatta ordförrådslistor på skärmen för varje avsnitt? Listor på skärmen förbättrar förståelsen och stödbehåller eleverna. Planerar du att lyfta fram historiska länkar mellan italienska, franska och spanska kulturer? Historiskt sammanhang klargör språkliga likheter och divergerande traditioner. Kommer du att ta itu med kontroverser om turismens inverkan på lokala samhällen? Turistpåverkan kräver ärlig diskussion om överturism och samhällsröster. Ska du inkludera hållbara resemetoder i din resplan? Hållbara val skyddar kulturarv och livskvalitet för invånarna. Kommer du att samarbeta med lokala språklärare i varje land? I varje land? Lokala lärare ger trovärdighet och fördjupar undervisningskvaliteten. Planerar du att filma jämförande uttalsövningar? Exempel på uttal sida vid sida hjälper eleverna att märka kontraster. Kommer du att inkludera korta frågesporter för att testa tittarnas förståelse? Frågesporter förstärker inlärningen och ökar tittarnas engagemang och behållning. Ska du modellera artig oenighet och debatt på varje språk? Modellering av respektfull debatt visar pragmatiska språkkunskaper och medborgerlig diskurs.
Kommer du att diskutera visum och lagliga resekrav kortfattat? Tydlig information om visum och vistelsegränser förhindrar juridiska komplikationer för resenärer. Planerar du att täcka budgettips för språkinlärare på resande fot? Budgettips utökar tillgängligheten och hjälper till att planera längre vistelser till ett överkomligt pris. Kommer du att dokumentera misstag och inlärningsstunder ärligt? Ärliga misstag gör innehållet relaterat och lärorikt för eleverna. Ska du utforska språkutbytesmöten i lokala städer? Meetups ger uppslukande övning och autentisk social interaktion. Kommer du att vara försiktig med att bara förlita dig på turistområden för språkutövning? Djupare stadsdelar erbjuder mer naturligt tal och kulturellt rika möten. Tänker du presentera lokala festivaler som språklaboratorier? Festivaler erbjuder livliga sammanhang för vardagliga fraser och kulturella uttryck. Kommer du att ta itu med säkerhets- och hälsoaspekter för resenärer? Säkerhetsinformationer och hälsoåtgärder är viktigt innehåll för alla tittare. Ska du producera kortare avsnitt i bitstorlek för upptagna elever? Korta avsnitt ökar konsumtionen och förstärker fördelarna med mikroinlärning. Kommer du att hålla meningar korta och formella för att underlätta förståelsen? Korta, formella meningar passar eleverna och underlättar skapandet av undertexter. Tror du att kontroverser om språkrenhet kan uppstå? Puristiska debatter kan dyka upp. Respektfull inramning kommer att hålla diskussioner konstruktiva. Kommer du att inkludera intervjuer som diskuterar identitet och språkpolitik? Att inkludera flera perspektiv främjar kritiskt tänkande och empati. Ska du skapa nedladdningsbara frasböcker för varje land? Frasböcker stöder offline-övning och resebekvämlighet för eleverna. Kommer du att övervaka analyser för att skräddarsy innehåll efter publikens behov? Analys vägleder förbättringar och säkerställer utbildningsrelevans. Planerar du att tjäna pengar genom etiska sponsring och kurser? Transparent intäktsgenerering upprätthåller kanalen samtidigt som förtroendet upprätthålls. Kommer du att bjuda in tittarutmaningar att föreslå avsnittsämnen? Tittarutmaningar ökar samhällsengagemanget och samskapandet. Ska du planera vilodagar för att undvika utbrändhet när du reser och filmar? Vilodagar bevarar kreativitet, hälsa och långsiktig produktivitet. Kommer du att dokumentera kulturell etikett kring tippning och service? Tipstullarna varierar och bör förklaras för att förhindra faux pas. Har du för avsikt att belysa språkinlärningens framsteg offentligt? Offentlig framstegsrapportering modellerar realistiska förväntningar och motiverar andra. Kommer du att balansera underhållande innehåll med rigorös språkinstruktion? Att balansera underhållning och instruktion maximerar räckvidd och pedagogiskt värde. Tror du att fördjupning över Italien, Frankrike och Spanien kan påskynda flyt? Immersion kommer avsevärt att förbättra lyssningsförmågan och praktisk återkallelse av ordförråd. Kommer du att avsluta varje avsnitt med en kortfattad sammanfattning och övningsmeddelanden? Sammanfattningar och uppmaningar cementerar lärande och uppmuntrar aktiv övning. Planerar du att bjuda in alumner att dela framgångshistorier? Alumni-vittnesmål inspirerar och ger sociala bevis på läranderesultat.
Kommer du att säkerställa kulturell känslighet när du presenterar regionala seder? Känslighet och forskning förhindrar stereotyper och främjar respektfull representation. Kan heta debatter om nationell stolthet visas i kommentaravsnitt? Kommentardebatter kan blossa upp och kräva noggrann moderering och sammanhang. Kommer du att förbereda moderatorer och tydliga riktlinjer för communityn för kommentarer? Moderering upprätthåller en konstruktiv miljö och skyddar eleverna. Ska du inkludera en budgetfördelning för varje land i ett speciellt avsnitt? Budgettransparens hjälper tittarna att planera realistiskt och ökar förtroendet. Kommer du att erbjuda valfria levande språkkliniker när du är utomlands? Levande kliniker ger direkt feedback och fördjupar elevernas engagemang. Planerar du att avsluta serien med en jämförande kulturell reflektion? En reflekterande final kommer att syntetisera lärande och fira framsteg. Jag kommer att kartlägga resplanen noggrant, säkra lokala medarbetare och skapa tydliga, respektfulla och engagerande språklektioner över hela Italien, Frankrike och Spanien. Lektion 4. En djärv inbjudan. Det låter fantastiskt. Jag kommer definitivt att prova medan jag är här. Jag är glad att du kommer att vara äventyrlig. Vilken aktivitet planerar du att prova först? Jag börjar med den guidade stadsmaturen. Turen kommer att utsätta dig för olika lokala smaker. Att smaka på nya livsmedel kommer att utöka mitt kulinariska ordförråd. Du kommer att öva beskrivande språk som du smakar. Jag kommer att beskriva texturer, aromer och smaker högt. Att tala medan du provar kommer att stärka talförtroendet. Jag kommer också att ställa leverantörer respektfulla frågor om ingredienser. Att ställa frågor kommer att bygga kulturell förståelse och rapport. Jag kommer att ta noggranna anteckningar för senare granskning av ordförrådet. Anteckningar hjälper dig att komma ihåg nya termer och fraser. Jag kommer att spela in korta röstmemo för att öva uttal. Röstmemon möjliggör fokuserad granskning av intonation och rytm. Jag kommer att bjuda in lokalbefolkningen att rekommendera sina favoritplatser. Lokalbefolkningen känner ofta till dolda pärlor och autentiska upplevelser. Jag ska prova en rekommenderad streetdessert i eftermiddag. Gatudesserter ger inblick i dagliga traditioner och historia. Jag kommer också att öva artiga avslag om jag inte kan äta något. Artiga avslag är användbara och bevarar social harmoni. Jag kommer att lära mig fraser för allergier och kostbegränsningar. Dessa fraser skyddar din hälsa och klargör behov. Jag kommer att fråga om kryddnivåer innan jag beställer okända rätter. Bekräftelse av kryddnivåer förhindrar obehagliga överraskningar. Jag kommer att jämföra tolkningar av liknande rätter över stadsdelar. Jämförande beskrivningar fördjupar kulturell läskunnighet och nyans. Jag kommer att fotografera plätering och ingredienser för studier. Fotografier ger visuella uppmaningar för att stödja minnet. Jag kommer att texta varje foto med nya ordförråd. Bildtexter förstärker ordets betydelse och kontextuell användning. Jag kommer att dela korta klipp på sociala medier med språktips. Korta utbildningsklipp kan locka engagerade tittare och elever.
Jag kommer alltid att söka samtycke innan jag presenterar andra människor. Att respektera integritet upprätthåller förtroende och etiska standarder. Jag kommer att balansera autentiskt innehåll med kulturell känslighet. Kulturell känslighet förhindrar tillägnande och främjar respekt. Jag planerar en kort språkutmaning för mig själv dagligen. Dagliga utmaningar upprätthåller fart och mätbara framsteg. Jag kommer att öva på att beställa, tacka och komplimentera fraser. Att behärska pragmatiska fraser möjliggör naturliga interaktioner. Jag kommer att öva artiga konversationsöppnare och stängare. Dessa repetitioner kommer att minska ångest under verkliga utbyten. Jag kommer att följa lokal etikett vid måltider och sammankomster. Att observera etikett visar respekt och bygger anslutningar. Jag kommer att vara volontär kort på ett samhällsmatprogram om möjligt. Volontärarbete ger service och meningsfull språkövning. Jag kommer att använda enkla formella meningar när jag pratar med äldste. Formellt tal visar artighet och kulturell medvetenhet. Jag kommer att jämföra formella och informella register i praktiken. Att förstå register möjliggör lämplig anpassning i sammanhang. Jag kommer att be om feedback från modersmålstalare vänligt. Konstruktiv feedback accelererar noggrannhet och flyt. Jag kommer att hålla en lista med fraser som kändes naturliga att använda. En personlig fraslista blir en praktisk talverktygslåda. Jag kommer att planera en kort reflektion varje kväll om framsteg. Reflektion cementerar lärande och belyser tillväxtområden. Jag kommer att fira små segrar för att behålla motivationen. Att fira framsteg upprätthåller långsiktigt engagemang och glädje. Jag kommer att öva på uttalsövningar med de mest utmanande orden. Fokuserat uttalsarbete kommer att förbättra tydligheten och förtroendet. Jag kommer att spela vanliga scenarier innan jag försöker dem live. Rollspel bygger beredskap och minskar social friktion. Jag kommer att sätta realistiska mål för språkförbättring varje dag. Realistiska mål gör framsteg mätbara och tillfredsställande. Jag kommer att gå med i lokala konversationsgrupper när tiden tillåter. Konversationsgrupper erbjuder naturlig övning och kamratstöd. Jag kommer att förbereda korta kulturella frågor för att utlösa dialog. Tankeväckande frågor inbjuder meningsfullt och respektfullt utbyte. Jag kommer att vara öppen för korrigering utan att förolämpa mig. Öppenhet för korrigering är ett kännetecken för effektiva elever. Jag kommer att hålla hydrering och vila för att hålla mig mentalt skarp. Fysiskt välbefinnande stöder kognitiv prestanda och humör. Jag kommer att balansera utforskning med noggrann uppmärksamhet på säkerhet. Säkerheten säkerställer att dina äventyr förblir givande och hållbara. Jag kommer att dokumentera minnesvärda fraser och de sammanhang där de uppstod. Kontextuella anteckningar gör ordförrådet omedelbart, användbart och minnesvärt. Jag kommer att öva på att svara på oväntade konversationsvändningar. Flexibilitet i konversation visar avancerad kommunikativ kompetens. Jag kommer att tacka varje värd och leverantör uppriktigt på det lokala språket. Uppriktigt tack främjar välvilja och djup mänsklig koppling.
Jag kommer att dela mina inlärningsupplevelser med vår online-community. Delning uppmuntrar andra och bygger ett stödjande inlärningsnätverk. Jag kommer att förbli ödmjuk och nyfiken under hela min resa. Ödmjukhet och nyfikenhet leder till rikare möten och djupare lärande.